situation on the top, nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Fast det är en vignett, har ni sett att det är en vignett? Ja, jättetuffa i den. Fattar inte att det kunde bli en sån av det där krafset du kommer här. Nej. Så vi börjar med... Vi äter lite där nu, Ricky. Vi måste visa Ricky, som, så här sitter han och jobbar varje gång när det är nisch farbror. Och ser ni att Ricky har varit ute i solen förresten? Kolla vilket fint mixerbord han har. Där sitter han alltså och jobbar med våra mikrofoner. Varje morgon. Ja. En dag var Ricky väldigt arg. För då var det nästan, och det var ju mitt fel, det var ju bara du som fick prata nästan. Mm. Och du var den enda som inte hade en mikrofon på dig. Ja. För jag sa att nej, Björn kommer nog inte säga någonting. Nej. Och sen så lät du mig prata hela tiden. Ja. Jag blev fel på alla sätt och vis. Ja. Och så är det ju Marcus som håller i kameran nu mer. Mm. Frisell har ju dragit, han orkar inte ett helt mästerskap. Svagt. Ja. Nej, han skulle hem lite grann, sen ska han på längd-VM, eller skid-VM ska det väl egentligen heta. Egentligen heter det ju VM i nordiska skid. Ja, någonting. Ja, det är jättekonstigt. Det är ungefär som Alpine Combination. De har gjort det från Super Combine till Alpine Combine. Mm. Men det var många som sa fel idag, även kommentatorerna. Ja, alltså inte ni, utan i mål. Ja, igår. Ja, du sa idag, men det är tidsomställningen som fortfarande spökar lite grann för dig. Det är jobbigt med tidsomställningen. Ja. Apropå det med att säga fel kan man göra ibland. Ja. Nu ska vi testa Björn på en grej. Oj då. Mm. Aha, ska jag du blir nervös, eller? Ja, jag är jättenervös. Ja, men om jag pekar så här så ska du bara säga vad de heter. Lilla. Anja. Pernilla. Anja. Ja, bra. Du sa ju själv. Jag är klar nu. Kan jag gå nu? Du sa ju själv att du... Jag blandade ihop dem idag. Ja, det var det du tänkte på. Jag sa fel namn idag. Ja, just det. Ja. Men det var det idag verkligen? Nej, en dag sa jag. En dag. Ja. Det var ju en annan som gjorde det också. Kjetil Jansrud. Ja, det var ju därför jag pratade om det. Som sa du Anja, var det David Fjäll va? Ja, Anja säger David Fjäll också. Jag ska börja med någon intervju här igår. Var det, tror jag, med sin iPhone. Så började han, ja, Pernilla. Med dig. Ja, men alltså, han sa alltså Anja, ja, Anja säger i kommentarskytten att du är lite fladdrig med armarna. Just det. Ja, jo, det kanske stämmer. Jo, han svarade direkt, ja, det kanske Pernilla har rätt. Då blir du arg. Svårt mellan. Får ingen cred. Nej, mina analyser. Jag kommer ihåg att jag brukade ha svårt, när vi var ute och följde när ni tävlade, massor med flera vintrar i rad. Och jag gjorde ju 1 miljon intervjuer med dig. Så gjorde vi ju faktiskt, i ärlighetens namn, inte lika många intervjuer med de andra som tävlade. Men det fanns ju en förklaring till det, att du var ju ofta liksom med och vann och sådär. Och då blir det ju så. Ja, men det blir så. Mm. Ganska naturligt. Ja, men du var ju ganska jobbig, för jag kallade Anna Ottosson för Anja säkert 6-7-8 gånger någonting. Och det kändes lite pinsamt, det var lite taskigt. Mm. Men jag får heta inte när hon, inte när hon vann. Det vet du när det var. Cortina. Cortina. Ja, det var ultimate kommentar, men Cortina. Jag får heta Pernilla ganska ofta. Mm. Jaha. Framförallt den äldre generationen. Så vad sa du förlåt? Den äldre generationen. När började den åldersmässigt? Jag bara undrar. Jag bara... alltså, vad menar du? Hur kändes det, Pernilla? Menar du över 35 eller vad menar du? Tyckte det var rätt passande. Det är som när de började kalla mig för Fagge sen. Oj, stackars dig. Oj. Nej, det är ju hedrande. Ja, det är det. Ja. Jag brukar inte svara faktiskt när de ropar efter mig. Nej. Då går jag bara vidare. Ja, men det var ju, vi la ju ut en bild på sociala medier som sa också att ja, men ni ser ut som systrar. Såg du den? Nej. Nej, du kanske inte läser alla svar du. Nej, inte alla. Jag skummar lite. Skummar lite, ja. Jag är faktiskt, nu var det länge sedan, men ett tag var jag med om det rätt ofta också. Att folk ropar, åh, tjena Gide! Och vi är inte heller så jättelika. Vi jobbar ju med ungefär samma saker. Ja, just det. Ja. Tjena, ropar jag då. Och sen sa han jäkligt såhär, oschysst och otrevligt. Ja, och den där Gide sa han. Ja, precis. Ja, ja. Ska ni skita i? Ska jag kolla? Nej, gjorde jag inte. Så kan man inte bete sig. Oj, gick det bra med te? Du får få varm te av det. Ja, det gick bra. Det är ungefär som när du står vid bordet där. Ja, du hade torkat rent ändå. Det gjorde du då. Jag har inte tänkt på det förut, men du sa så. Ja, fast det var igår, va? Ja. Nej, det var igår. Jag skulle vilja se om hon kör samma handföring om hon inte har handskarna på sig. Hon fortsätter 15 plus. Nej, men nu är det så bra glid, eller hur? Ja, det är bra, måste vara bra glid med diskhandskarna. Fortfarande fascinerad i 15 plus grader att hon står med de här handskarna där. Men vi svarar egentligen aldrig på det i förrgår. Varför jag har handskar? Men det är för att jag är kall. Mm. Så nu har vi svarat på men det. Plus 15 från skador så... Ja, men jag fryser på händerna. Ja. I studion där. Apropå det där med fel namn.
så sa min mamma sa väldigt ofta fel namn till dig när vi var små. Ja, men mest till brorsan som heter Marcus. Och då började hon säga mitt namn, vilket innebär att han fick heta Ann Marcus. Ann Marcus. Ja. Dubbelnamn. Ja, det var schysst dubbelnamn. Ja. Han gillade inte det. Nej. Men du sa att du hade problem att säga rätt på dina fyra barn. Ja, men jag har nu fyra barn. Då, det måste vara okej att... Att inte kunna. Ja, att inte. Ja, jag kommer ihåg vad alla fyra heter. Men ja. Det blir fel ordning. Ja. Ja. Okay. Särskilt om man, är lite upprörd eller någonting. Så, och så ska man snabbt säga till dem. Någonting. Ja. Men så får man inte vara när man är kommentator. Upprörd? Ja. Jo, men säga fel namn. Nej, helst inte. Helst inte. Jo då, det känns så kul. Får man det? Vad hette hon som startade först i damernas Supercom? Noelle Barahona från Chile. Det funderade du lite grann på hur det skulle vara. Inte bara för nu, jag frågade ju er vad jag skulle säga. Jag fattade inte hur det skulle uttalas. Har du fått några feedback? Reaktion, ja, halva Chile har ringt. Okej, och hur uttalas det? Jättebra så då. Okej, bra. Det är ju, lagtävling om vi ska prata något om den tävlingen som är också. Allvar. Nej, inte allvar, men jag tänkte på vad ni tänker på. Runt lagtävling. Men ditt tips då från kombin? Just det, ska vi ta det först då? Det blir en bra övergång till lagtävlingen. Bra, du... Du jobbar med TV, Pernilla. Mm. Har jobbat med dig några år. Mm. Ja. Jag vet inte vad vi ska säga om det. Nej. Då ska jag se då. Damernas kombination vanns av Maase före Hosp och Kirschgasser. Och ni hade Maase och Hosp båda två. Fem poäng var. Men fel tre. Ja. En, två. Men det sa vi nästan innan, det är treorna som gäller hittar. Ja, precis. Fem, Persson har 12, Viberg. Kärdplatsen. Ja, just det. Fänning var fyra, ja. Så nära var du. Och jag funderade på Kirschgasser med valdesättel, men det var många som gjorde det. Så. Ja. Ja. 14-12 till Viberg. Det är bra. Ja. Okay. Och jag står på 10. När Pernilla nu går och hämtar ska mig. Ska du hämta? Ja. Yes. Okay. Det är spännande det. Ja. Trumvirvel någon? Nej. Dutt. Har han vågat sig på något annat? Samma som mig. Ja. Fast jag tippar före då. Ja, ja. Jag vill bara så att det är helt fortfarande klart. Du har 5 poäng till mig också. Så du leder? Men det är spännande nu. 15, 14, 12. Ja. Det är jämnt. Det är jämnt. Det här kan gå hur som helst. Nu ska jag tippa en lagtävling. Den är svår. Ja. Gillar ni lagtävlingen? Det går att slå ut och hit och dit. Och... Ja, man måste ha koll på vilka som möter som slutspels. Och så är det ju så lätt att köra ut. Det blir ju som frånlut vid käppen just när de kör så många åk. Ska jag ta med dig i beräkningen? Har du tänkt in det? Ja, det tycker jag. Tänk vilka som står mest på ytterskidan. Jag har inte räknat in det än så länge. Ja, men ni kan väl skriva nu. Vad tycker ni om lagtävlingen då? Ja, men första matchen som Sverige har kommit i bänken nu när André Banker skadade. Men tjeckerna förra gången de var med så var de ju riktigt starka. Jag vet inte om de var på finalen eller något sådär. Så att de, med Sarka de här så Sarka ett bra, kom ju nu, ett bra lag. Men som du efterlyste igår, de kommer med idag då. Ja, vad säger man? Men jag tycker alla lag börjar vara, alltså de här största nationerna är duktiga. De har börjat träna på parra. Med USA med. Och vad är det som är så speciellt med lagtävlingen? Ja, men det är ju en annan form. Det är action, ju, ska jag du säga. Hetsas ju mot en annan åkare och starten är ju livsviktig. Och där är svenskarna extremt starka. Livsviktig vet jag inte. Jo, det är det. Okej. På liv och död. Det är ju starten. Det har ju du sagt. Alltså skidåkningen är en sak, men starten är prestigen. Det är prestigen som ligger i starten. Man vill ju inte få spö i start. Nu kommer jag inte ihåg men vi har ju absolut, men jag tror Maria Peter Holmner är nog en av de snabbaste i världen på att starta. Hon har ju vunnit en individuell parallell. Björn, får jag låna din dator bara och titta snabbt? Ja, då måste jag följa med, för det är lösenord och grejer där. Det går inte. Kan ni snacka med honom? Vi ska sabba något. Det kan bli något i omrörning innan korten. Du får ta det ur. Vi och fasa. Nej. Vad ska du göra? Vad vill du veta? Ja, säg hur de möter varandra. Men herregud. Fagge, har du någonsin haft för få kort? Nu är det inga kort alls just nu. Nej, men jag tänkte så att de inte räcker till. Så de inte räcker till på när du ska skriva? Ja, det har faktiskt hänt. Vad händer? Hur gör du då? Då plockar jag några av de sämsta och snodde de korten helt enkelt. Så du skrev inget på dem? Nu ska vi se. Österrike, Argentina. Ja. Norge, Slovenien. Ja. Frankrike, Ryssland. Schweiz, Kroatien. Över halvan. Under halvan. USA mot Finland. Sverige mot Tjeckien, Tyskland mot Kanada, Italien mot Storbritannien. Jag måste komma bort och titta, det var för mycket lag. Vi drar över det här programmet. Men ni, vet du vad, ni kan väl prata om starten? Prata om starten. Ja,
Mm. Hur man gör? Vet du vad det är för start? Nu ska vi se, de har ju ändrat grindarna senaste tiden och så frågar ni, det där är ju så roligt för de har ju ändrat på pipen ibland. Vissa gånger är det på 5, vissa gånger är det på 6. Jag vet inte vad de kör för grindar här. Om det är på 5 eller 6 de släpper iväg. Och sen så är det ju sensor på grinden så de inte får toucha då. Förut kunde man ju som nästan slå ut. Men är det sådana som går vid brösthöjd eller är det sådana som faller ner liksom? Jag har inte varit och kollat eftersom jag och Björn kommer att befinna oss på en helt annan ort. Ni ska ju åka till Vail och kolla på tävlingen. Ja, vi ska sitta i Beaver Creek och titta på en tv. Ni kommer sitta kvar där och kommentera. Det är den enda tävlingen som går i Vail, det andra går i Beaver Creek. Då har de inte tyckt att det var värt att bygga upp några kommentatorshytter för en tävling. Utan då får ni sitta kvar i Beaver Creek. Det kommer se helt makabert ut. Sitta ett helt gäng där och kommentera och en backe som är tom. Ja. Gud, vad ska vi hitta på? Skumt. Ja, fast ni kommer fortfarande, då kommer vi kunna ha kameran på er. Jag skulle säga att titta på Instagram. Ja, det vet jag inte, men det får vi fråga någon som är tekniskt begåvad. Men vi får göra dem på sociala medier helt enkelt, så att det känns som är bäst att vara i Beaver Creek idag. Jaha. Det går säkert bra. Du är klar? Ja, är du färdig? Mm. Jag är färdig. Var ni färdiga? Ja. Det var som har du tänkt på Inge i starten? Om det är i brösthöjd eller om det som faller ner. Men hur var det? Kommer det är ingen falla ner, utan det är den här. Du har vunnit 2 VM-medaljer i lag. Mm. Det är kul form och det är den enda gången man känner så här riktig lagkänsla i laget och man peppar varandra som tusan. I Garmisch måste jag säga, då var det några som inte riktigt taggade igång i början och då fick vi dålig lottning sen. För att vi hade någon dålig tid där, så då fick vi svårast motstånd ganska snabbt. Och det var då började några förstå att det kan bli guld det här. Så att, men då var det liksom, hade vi kört på ordentligt från början så hade vi säkert tagit guld. Men det gäller liksom, för det som är svårt i den här är att det är också tiderna som är väldigt viktiga. För får man samma poäng och sen så är det då... Men Björn, hämta din dator. Men du, i Garmisch var det parallell då eller var det olika? Då var det parallell. För i Åre så var det Super-G-åk och slalom. Nu ska vi se. I Åre var det Super-G och slalom och sen så det var 2007, 2009 var det Val d'Isère. Det vet jag inte var det. Det blev inställt där tror jag. Ja, och sen 2011 så körde vi Parra. Så 2011 är nog första gången vi körde Parra i VM-sammanhang. Men sen, det där är så svårt för man vet att när det växlade på finalerna och det här, när det började med tidtagningen. Men jag tror att det är 2011 som Parra kom först. Här är mitt tips. Vem är det som ska skriva? Jag tänkte ju säga, det kommer med en raritet där. För det, när ska din autograf komma på den här korten? Ja, men det kan man inte göra. För det är det jag säger, min exklusiv. Om du får sitta och mängdskriva kanske. Men vi kan ju inte lotta ut dem här, utan vi får ju göra som Erik sa, han tog betalt för autograferna. Har gjort det. Gör inte ni det? Inte ännu. Nej. Det kanske går. Så att de behåller sitt värde. Några år, så, inte bara gödsla med dem. Nej. Som vi gör nu menar du med de här? Nej. Jag tänkte att vi skulle visa det där bara. Björn fick ett mejl där. När man förbereder sig som kommentator, då får han så här... Hur grafiken kommer att se ut. Det där går att se i den här kameran, Marcus. Ja, bra. Nu ska vi se om jag... Visar dem hur... Så här. Alltså nu är det helt fel här för att här kör ju... Och Sverige kör 2 kvartsfinaler. Ja, till exempel. Det är inte så vanligt kan man säga. De visar hur grafiken kommer att se ut imorgon så att, så att du kan förbereda dig. Det där är inte så konstigt. Nej. Och sen visar inte det heller. Det är en klocka och 2 sen visar de lite här just när det blir liksom hur klockan går och hur man... Här visar de då att 2-1 det är 2-1 i matcher till USA mot Österrike med de där. Ja. Både Miller med sitt skärsår med och kör i varje fall den här. Då. Konstigt. Ja. Och Neureuter är 0,54 efter och då blir det 3-1 där. Och då är de qualified för semifinals. Ja. Det är det de har gjort så himla snurrigt tycker jag, när de lägger in tiden i allt ihop. Alltså, ja, men det blir ju avgörande här då. Om det blir 2-2 i matcher, då räknar man bästa dam och bästa herr i varje lag. De får gröna där. Och så räknar man ihop tiden för dem. För USA, då fick de 39-88. Och för Österrike, då fick de 500 delar sämre. Och då gick USA vinner. Det är konstigt, USA vinner allting. Det är konstigt. Allt USA som vinner. Just när det går kanske här. Jag har tippat också. Eller också inte. Eller också inte. Det vet vi inte. Bra. Ja. Då är vi förberedda för lagtävlingen. Ja. Det är vi. Bra. Vi slutar då. Ja. Det är bra. Alles klar. Hej då. Farbar, Daniel.
Farbar. Jag vet. Jag säger farbar. Montan, ja. Farbar. Vi är sin farbar.